I don't know why it's important for me to film Umeå. Jag vet inte varför jag filmar Umeå. Men om inte jag filmar så kanske ingen annan gör det. Det här är folkets bio. Det river de snart och det... Just det här är badhuset som de håller på att bygga. Filmat på sommaren. Ja, det här är campus. Inte så mycket nytta. Det här är Aspgården. Där brukar jag fika ibland. Det här är någon konstpark. Jag tyckte det var. Jag vet inte varför jag filmar det här. Det här är på Ersboda. Det här är grannens band. Han vet inte att jag filmar. Jag försöker filma lite allt möjligt bara för att dokumentera vad som händer i stan. Ibland glömmer jag bort att göra. Jag skulle gärna ha filmat folk, fast folk tycker inte om att bli filmade. Ersboda. Ett dagis. Tog i oktober förra året. Oj då. Här försökte jag göra min gymnastik. Det skulle jag behöva göra oftare. Jag vet inte. Jag minns att hur många jag gjorde och det var ganska jobbigt. Jag skulle behöva göra det där oftare. Jag gjorde 14 eller 15 stycken. Jag tror inte jag gjorde 20. Hur kameran skulle hjälpa mig att få en flicka. Det kanske visar henne vad jag ser eller vad jag försöker se i tillvaron. Och jag törs dokumentera. Och se det här från Umedalen. Det är något konstverk som jag kommer på att ska dokumentera. Det här är från Nya Kulturhuset. Samma. Myndigheter för samhällsskydd och beredskap och koll på allting. It's a small culture house. Alternative somehow. It's in close to central town. It's an old railway building. Det här är bussen. Filmat på sommaren, men man får ju akta sig för halkrisk i alla fall om man vill. Det här var några konstnärer som ställde ut pallar på hela Vasaplan. Jag tyckte det var ganska roligt. Jag funderar på att sno med mig några hem, fast det blev inte av. Ja, man kanske behöver torka av fönsterbänkarna ibland, men ingen brådska. Jag har fortfarande inte gjort det och nu är det snart december. Det där är grannens bil. Han är trummis. Det här minns jag inte riktigt vad det var. Lite filmsnuttar från överallt i Umeå. Det här är från Östra Ersboda. Min favoritbusshållplats i oktober. Det här är från psykiatrin. Jag blev inte filmad. Eller det var ingen som såg när jag filmade. En ljusning på slutet. Det här är dagiset som är min granne. Ja, jag tycker att ljus är viktigt. Och därför filmar jag inte så mycket i november. Eftersom det är så mörkt ute. Det är svårt att få bra ljussättning. Ja, tack ska du ha. Hej då. Tack, hej då. Verkligheten är ett dröm. Är elektriska impulser också ström. Är det ljus?